Inte stort mer än ett stenkast från LM Ericssons huvudanläggning i Midsommarkransen ligger koncernens transmissionsdivision, som i huvudsak sysslar med bärfrekvenstelefoni. Det här är en av LM Ericssons äldsta transmissionsutrustningar, ett så kallat överdragsstativ, som installerades någon gång i början av 1930-talet och fortfarande är i trafik. År 1969, 40 år senare, har bärfrekvensterminalerna en kapacitet av 2700 kanaler per system. Och LM Ericssons transmissionsutrustningar har levererats över hela världen. Vad är då bärfrekvenstelefoni? Ja, för att uttrycka det starkt förenklat kan man säga att det är ingenting annat än en kombination av telefoni och radioteknik. Telefonsamtal flyttas frekvensmässigt, det vill säga moduleras upp och läggs i standardiserade grupper om 12, 60, 300, 900, 2700 eller 10 800 kanaler och överförs sedan i varierande ledningsband mellan två stationer, antingen på kabel eller radiolänk. Våra transmissionsutrustningar tillverkas bland annat i Stockholm, Göteborg, Östersund och Norrköping. Men låt oss börja från början och följa tillverkningen av mönsterkort, som är grundstommen i våra utrustningar. Monteringen av komponenter sker både manuellt och automatiskt. För att få högsta möjliga reproducerbarhet blir de färdiga korten föremål för en omfattande provning i en utrustning som specialkonstruerats av LM Ericsson. Tack vare en extremt liten frekvensdistorsion och den mycket stora reproducerbarheten
har vi en av världens bästa kanaldämpkurvor. Men det är inte bara den färdiga produkten som kontrolleras. Även de ingående komponenterna granskas med argusögon. Dessa färdiga kort bildar en kanalenhet som har utrustning för 3 kompletta telefonikanaler. Och av bland annat 20 kanalenheter och 2 högre moduleringssteg kan man bygga ett 60-grupp fyllblock. I en robotprovare kan ett sådant hyllblock ringas ut på mycket kort tid och eventuella fel på deras läge indikeras omedelbart. Med hjälp av hyllorna kan vi nu börja bygga våra terminalstationer. Stativen i vårt nya byggsätt M4 består huvudsakligen av bara en vänster och en högerbalk. Längst ner i stativet monteras kraftförsörjningsaggregatet som finns för ett flertal spänningar. Tjänstehyllan svarar för larm, tjänstetelefon och kraftdistribution. Bärfrekvensgenereringshyllan omvandlar grundfrekvenserna 12 eller 124 kHz till de nödvändiga bärfrekvenserna. Det här hyllblocket har alltså utrustning för att omvandla 60 talkanaler till en 60-grupp och omvänt. Och hela stativet har plats för 4 sådana block. 4 kanalmodulatorstativ tillsammans med bland annat utrustning för modulering och frekvensgenerering bildar en 960-kanalterminal. För att överföra alla de här kanalerna erbjuder LM Ericsson flera alternativ. Till exempel luftledning eller symmetrisk parkabel. Men framförallt klen eller grovkoaxial kabel. Koaxialkabeln läggs ner i marken med maskinell hjälp. Efter var 200 meter skarvas koaxialkabeln mycket noggrant. En teknik som utvecklats av Televerket.
Om koaxialtuberna i kabelkärnan omges av ett eller flera lager fysikaliska ledningar måste pepinspolar införas med jämna mellanrum för att minska ledningsdämpningen. Efter vissa avstånd, beroende på antalet överförda kanaler, måste förstärkning ske. LM Ericssons fjärrmatade mellanförstärkarutrustning av idag ryms i en stålcylinder som grävs ner. Det enda som syns av mellanförstärkarna är brunnslocken. Och de kan man upptäcka i de mest skiftande miljöer. Runt kopplingsbordet får 6 förstärkartuber plats och de kan alltså maximalt förstärka 3 system på vardera 2700 kanaler. Även tjänstetelefon och portabelt fjärrkraftmatningsaggregat kan enkelt proppas in. Efter ett visst antal fjärrmatade mellanförstärkare måste en sån här kraftmatande utrustning införas. Ett annat alternativ för kanalöverföring är radiolänk. Idag finns radiolänkutrustning för mindre transmissionsnät. Liksom radiolänksystem för större kanalantal som utvecklats av LM Ericsson. Behovet av teleförbindelser växer ständigt. Tack vare teknikens framsteg, ökade möjligheter att överföra bredare frekvensband och komponenternas större tillförlitlighet har LM Ericsson kunnat konstruera ett 60 MHz system för koaxialkabel som ska ge ända upp till 10 800 samtidiga telefonsamtal. Och för att kunna dimensionera de komplicerade filter som ingår i 60 MHz-utrustningen har transmissionsdivisionen tagit datamaskinen till hjälp. Att överföra ett stort antal teleförbindelser samtidigt över en blankledning, en kabel eller en radiolänk och på senare tid även över satelliter, det är vår viktigaste verksamhet.
Men transmissionstekniken innebär mycket mer än det. I Östersund tillverkas bland annat ferritkärnor och pepinspolar. Efter pressning sintras kärnorna, varvid dimensionerna minskas med exakt 18%. Sinterugnen måste hålla en exakt